Skitigt utav Zachrisson. Retur. Timo framför mål och den räddar Andreas Andersson också. Nu är AIK nära mål. Och nu är det folk på alla slags mål också framför målen. Slagsmål, det är roligt. Slagsmål, det är roligt. Slagsmål, det är jätteroligt. Jätteroligt. Slagsmål, det är roligt. Slagsmål, det är roligt. Slagsmål, det är jätteroligt. Jätteroligt. Kan vår världen förut och förbruten. Och emellan väggarna så ekar och tjuten. Slagsmål, det är roligt. Slagsmål, det är roligt. Slagsmål, det är jätteroligt. Jätteroligt. Slagsmål, det är roligt. Slagsmål, det är roligt. Slagsmål, det är jätteroligt. Jätteroligt. Slagsmål, det är jätteroligt. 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 Ja, det är det säkert det.